Hur gjorde du när du började med bandy? Ja, jag kommer ihåg att jag har haft begagnade skridskor också. Men jag var så ung när jag började att då kommer jag inte ihåg om de var nya eller begagnade. Tror du att ungdomar som vill testa på en sport, till exempel bandy då, att man behöver köpa nytt eller går det att ärva och så vidare? Ja, det går att ärva. Att om man har LSU-skor, man får använda dem. Och juniorerna, de sliter inte lika mycket utrustning som elitspelarna. Och sen man kommer ihåg att man har haft begagnade klubbor själv också som man har fått från A-lagsspelare och de dök jättebra. Det gick ju bra för dig. Ja, det gick bra. Vad hände med dina, liksom återanvänder du din utrustning från en säsong till nästa eller ger du bort eller vad gör du? Gamla klubborna som är lite trasiga som vi vill inte använda, de sänker vi till skolor eller har gjort det tidigare. Jag tror att det är fortfarande så. Skridskor, om det är någonting kvar på dem så man får ge vidare dem också och skydd också.